Ja, vi sitter på det svenska spelarhotellet efter 25-25 mot Egypten. Förbundskapten Ola Lindgren och lagkapten Tobias Karlsson. Tobias, beskriv stämningen på bussen från Al Sadd Arena. Ja, det är klart att vi någonstans är glada för att vi har fått med oss en poäng i matchen. Vi avslutar matchen på ett bra sätt. Sista kvarten framförallt. Gör vi ett riktigt bra jobb och hämtar upp ett tufft underläge och får med oss en poäng som kan bli viktig för oss. Ola, hur upplevde du matchen? Det var väldigt många olika ansikten. Ja, men den blev ju väldigt ryckig matchen med alla utvisningar och sättet de spelar med det offensiva försvarsspelet. Så att vi kom lite riktigt upp i nivå och löste kanske inte deras försvarsspel fullt ut, men vi bränner lite för mycket läge. Vi har en hel del bra chanser och bakåt så är det inte riktigt samma intensitet så här. Vi lämnade ut varandra lite grann och de var snabba och hittade de luckorna och utnyttjade dem, så att vi fick ju kriga på rejält i 60 minuter. Det är som Tobbe säger, vi är glada med slutdelen av matchen och få med oss en poäng. Tobias, väldigt heta känslor i slutet där. Domaren tjuvade bort 9 sekunder och chansen till att vinna. Beskriv stämningen där ute. Men det var ju två olika situationer egentligen. Först har du där runt sista frikastet. Där jag pratade med domaren efter matchen och han menar på att det blir ett litet missförstånd där han tycker att vi tycker att han ska stanna tiden eftersom vi tror att han korrigerar deras mur eller deras försvarsspelare, och han menar på att han korrigerar vad vi ska lägga frikastet och då kan han inte stoppa tiden för det ger det oss en fördel. Och sen så får vi dra iväg det där sista frikastet och Fredrik skjuter och sen så reagerar de väldigt starkt på att han skjuter och träffar deras mur, och det tycker jag var lite väl häftigt gjort av dem, så det vill jag markera och tycker att det var lite väl onödigt liksom. Ola, den här upphämtningen man ändå gör mot slutet, vad tar du med dig från den? Vad läser du in i den? Ja, men någonstans visar det ju en moral, och även om liksom inte vi prickar någon kanonmatch och fick slita för det, så är det en skön känsla att man får med sig slutdelen. Och sen samtidigt finns det ju en viss besvikelse att vi inte riktigt kom upp i den nivån som vi har haft innan i turneringen. Men egentligen var det här den första riktigt tuffa, täta matchen, och det tror jag vi har nytta av också. Det oavgjorda resultatet betyder att det blir minst en andra plats i gruppen. Beroende på hur det går i det så kan det antingen bli Argentina-Ryssland eller så kan det bli Polen-Danmark. Hur ser ni på fortsättningen? Ola, vad vill man helst ha? Ja, det är bara rena spekulationer. Den är alldeles öppen, den gruppen. Vi har en match till kvar här mot Frankrike och ska genomföra den på ett bra sätt och gå in i en ren gruppfinal. Och sen får man ta förutsättningarna efter när man vet någonting. Och det hjälper inte nu. Och det är bra lag på andra sidan. Det blir tuff match oavsett, känns det så. Tobias, Frankrike målades ut innan gruppspelet som den väldigt tydliga favoriten. Hur ser du på ifall det favoritskapet har jämnats ut något mer? Nu har jag inte sett så övrigt mycket av Frankrike ännu. Men det, alltså de brukar ju vara lite så i alla turneringar att de startar väl inte med high speed direkt, utan de har väl alltid mjukstartat lite grann och sen så kommer de lite grann och smyger ju längre turneringen blir och är ju oftast som bäst mot slutet. Så att, jag är väl inte jätteöverraskad på att de inte har varit sådär extremt övertygande ändå, även om de har vunnit sina matcher alla utom de mot Island. Lycka till på lördag. Tack så mycket. Tack.